Jag heter Göran Hägglund och jag är ordförande fortfarande i Kristdemokraterna, och just nu pågår en debatt inom alliansen där vi i Kristdemokraterna står på en sida och Centern, Moderaterna och det där andra partiet står på en annan. Och denna fråga gäller då huruvida kvinnor ska kunna få barn utan att en man är med och hjälper till. Det finns tre anledningar till varför vi i Kristdemokraterna motsätter oss detta. Anledning nummer ett. Just nu, historiskt sett, så måste man ha åkt till Köpenhamn för att genomgå denna procedur. Och eftersom jag har en väldigt viktig förhandlingspunkt med den danska turistbyrån, och att den bro vi nu har byggt mellan Malmö och Köpenhamn bör i fortsättningsvis ge höga skatter för att kunna betala saker här i Stockholm, så är det viktigt att man i fortsättningen åker till Köpenhamn och inte då till Gnesta som det har föreslagits. Nummer två är väldigt viktig. Om allt för många kvinnor tar sig för att åka till Gnesta, så kan det innebära att männen som ras kan komma att upphöra. Det är besynnerligt och mycket viktigt att vi då förstärker våra position så att vi inte hamnar efter. Och kanske viktigast av allt, nummer tre. Om allt för många kvinnor åker till spermabanken i Gnesta och tar ut simmare, som man kallar dem, från samma person, då kan det i slutskedet bli så att väldigt många människor ser likadana ut. Och ni kanske har misstänkt att jag har en besynnerligen likhet med en viss Roger i en viss mack. Det är ingen slump. Jag talar från egen erfarenhet och styrker därför mitt veto mot att detta borde fortsättningsvis vara en sak man gör i Köpenhamn och inte i Gnesta. Tack för att ni tittade!